Joel Kinnaman, GSI har premiär snart. Hur känns det inför premiären? Nej, det känns jättekul. Alltså. Jag såg filmen för ett par veckor sedan och är jättenöjd med min egen insats. Och tycker att hela filmen kommer kännas väldigt spännande. Och jag tror att det är liksom en annan typ av kriminalfilm. Liksom. Alltså det är en film, typ av karaktär som man inte har sett i en svensk film. Och liksom i en miljö som inte har skildrats än. Liksom. Så att jag tror att den kommer hitta en ganska bred publik. Din rollkaraktär baseras ju på en riktig person. Har du träffat honom i levande livet? Ja, vi hade under liksom stort säkerhetspådrag då, som jag fick träffa Peter Rätt. Så jag blev liksom hämtad av polisen och förd till ett tredje land. Och så fick jag umgås med honom i några dagar och liksom lära känna honom och studera hans sätt och manér och liksom... Och sen så blev man iväg skjutsad av polisen igen och han blev väl plockad till där. Ja, han flyttar ju runt hela tiden liksom. Så det är ingen som vet var han finns. Det var liksom omtumlande och väldigt spännande. Han är en otroligt liksom intressant och komplex person. Så det var väldigt liksom utmanande att försöka gestalta en karaktär som är liksom baserad på honom. Det är ju inte, jag spelar ju inte honom liksom. Jag spelar en karaktär som heter Frank Wagner. Men det, liksom, det gav mig väldigt många nya tankar liksom, kring hela den här gråzonen. Actionfilm, första gången på riktigt? Ja, det var väl liksom... Arn kan man väl inte räkna som actionfilm. Det var mer äventyrsfilm liksom. Men alltså, det var en del liksom, lite action, sådär, lite slagsmålscener och lite springa runt och panga med pistoler och sådär. Det var kul alltså. Var du jobbat med Jakob Eklund? Skitkul alltså. Jag älskar honom. Som person och skådis och han är bara... Han är... Det kan ju lätt liksom... Han är ju... Han får ju liksom en väldigt tydlig så här ledarroll liksom. Det är hans karaktär som bär namnet på serien och det är mycket grabbar och liksom unga manliga skådisar och det kan lätt uppstå en så här lite tuppig stämning kan jag tänka mig liksom. Och så där och folk liksom trycker sig fram med armbågar liksom och så där. Men han Jakob är så jävla ödmjuk och så liksom varm och omhändertagande och liksom så han sätter standarden för alla liksom. Så att det var, han har en stor del till att det var så kul att spela in de här och att vi hade så kul, vi som gjorde det liksom, under ibland ganska tuffa omständigheter, så där pressat tidsschema och sådär. Så han är grym liksom. Han är verkligen en stor skådespelare verkligen. Om du jämför svensk polisfilm, vi har ju Beck Wallander-sidan, där de många som liknar varandra där, men det här är ju lite annorlunda, lite mer action. Poliserna själva säger att det är så autentiskt som det kan bli. Jämför. Jo, nej, men det finns ju en stark ambition här att göra liksom mycket av det liksom polisiära arbetet och sådär väldigt autentiskt. Så liksom de skådespelarna som spelade poliser, de fick ju genomgå en liksom 2 veckors intensivträning liksom, där de fick lära sig hur man liksom på en elitnivå liksom, alltså de här elitpoliserna, hur man gör insatser och liksom och sådär. Så de kunde ju väldigt, väldigt mycket liksom, de skådespelarna som spelade liksom de här grejerna. Så att de scenerna kommer ju bli liksom mycket mer autentiska på det sättet än vad man har sett i en svensk film förut liksom, sådär med insatser. Och lite såhär som man såg i den här brasilianska filmen Troppa de Elit liksom. Man får ju en kick av det när man tittar på det, när man ser att de vet precis vad de håller på med liksom. Det är väldigt såhär, de är väldigt specifika i det de liksom är det de gör när de kommer in på en plats så där liksom. Men vi var alla väldigt noggranna i våra förberedelser liksom. Jag förberedde mig på ett helt annat sätt liksom. Så det, jag tror att det är en otrolig kvalitetshöjare liksom, och en liksom kommer kännas autentiskt i de sekvenserna. Din egen karriär, du gjorde I skuggan av värmen här i vintras, Arne i höstas. Hur väljer du roller? Ja, så liksom läser jag manuset och liksom ser vad det finns för möjligheter. Jag försöker alltid leta efter karaktärer liksom som har ett liksom brett emotionellt spektra och liksom och har befinner sig i många olika lägen liksom. Och nu har jag fått göra liksom både 2, ska man säga, som skådespelarroller, om man säger, som både Peter Rätts och
eller vad säger jag, Frank Wagner och Jive då i Snabba Cash, de är båda liksom personer som liksom spelar roller i sina liv liksom, som inte, och det är väldigt spännande liksom. Det ger otroliga möjligheter till att liksom spela ut, och att det är väldigt så här komplexa, de befinner sig alltid i komplexa situationer liksom, och det är väldigt spännande. Det är liksom inspirerande och utmanande. Några egna favoritskådespelare? Jag har många. Det är liksom de här klassiska stora, liksom De Niro och Al Pacino är ju såklart man alltid beundrat, och så jag gillar Christian Bale och Kate Blanchett, Stellan Skarsgård. Ja, det finns ju så många sådär, men ja, men de i alla fall. Någon regissör, ja, vare sig i Sverige eller utomlands, som du skulle känna var spännande att jobba med? Ja, det finns så många som man är liksom imponerad av och skulle vilja jobba med. Jag har haft en väldig tur att jobba med väldigt begåvade människor i Sverige. Både Beata Gårdeler och Daniela Spinoza och Anders Nilsson också, absolut. Och jag skulle jättegärna jobba med både Josef Fares och Micke Marseman. Det är också så folk som liksom längtar till att se deras filmer liksom. Ja, i USA så är det ju liksom så här Martin Scorsese och, ja, men det finns ju, i USA så finns det ju så många som jag menar, i Sverige görs det liksom en, kanske två bra filmer om året så där, om man liksom ser till helhet och ska vara liksom ärlig liksom. Så sen kan det vara många filmer som man tycker om att se och som man kan få ut någonting av, men om man liksom ser helheten så här, hur bra, när allting finns på plats, så är det ju liksom, det är ofta inte mer än 2-3 liksom. Och i USA så kommer det ju liksom en 30 bra filmer om året, och liksom. Sen finns det ju massa europeiska regissörer också, så här, Fatih Akin och ja, nu kan jag inte göra så många namn, men det finns ju massa som man skulle vilja jobba med, absolut. Snabba Cash är snart, den inspelningen är snart klar. Vad händer för din del sen? Sen ska jag ha semester. Jag har filmat oavbrutet sen i september förra året, och samtidigt spelat teater och liksom åkt upp och ner mellan Stockholm och Göteborg och liksom Hamburg och Köpenhamn och sådär. Så jag ska ta en långledigt, åka till USA och surfa lite och ta det lugnt. Så kommer jag nog hem till jul igen, hade jag tänkt. Duktig att surfa? Nej, jag ska lära mig. Jag kan inte alls surfa. Jag har försökt en gång i Malaysia och det gick åt helvete. Så jag höll på att drunkna flera gånger. Men det är ingen manus som ligger och väntar sen, eller? Ja, det ligger lite och väntar. Vi får se. Klassiska frågan också. Mm. När blir det Hollywood för dig då? Ja, jag vet inte. Det beror på om man får någon bra förfrågan, så är det klart att jag är amerikansk medborgare och liksom jag har liksom, jag pratar amerikanska engelska som modersmål. Så att det är klart att jag alltid har tänkt att det skulle vara ett alternativ att spela på engelska också. Och får man några bra erbjudanden så vore jag en fullkomlig idiot om jag tyckte att det skulle vara något negativt.